Hola, Felicia Bergström här. Välkomna tillbaka till en ny video. Emily och jag ska nu ut på resande fot. Emily har glömt sitt lägg. Så mamma, trevliga mamma här 5 på morgonen, kommer att lämna det till oss. Åh, herregud, nu bär det av. Vi är som sagt på väg till bussen. Och man kan ju tro, vart är de på väg? Ska de till Malaga? Ska de till Marbella? Ska de vara... Hallå? Men svaret är ju då nej. Vi ska till Göteborg. Men det är bra då också. Kommer du? Hur snygg är du då? Ja, men det är hur? Vi är nu i T-centralen. Vi ska vänta på vårt tåg. Först försöker vi hitta någonstans som vi kan köpa frukost på. Pressbyrån är öppet. Ser inte det supertrevligt ut? Och sen något snacks då. Vi har köpt frukostfrallor som sagt på fabrik. Men vi köper resten här. Vad fan är det här? Mozzarella pesto. Det är något som vi ska testa. Behöver verkligen fisa. Det här hatar jag. Jag fattar inte. Jag har ställt till alla inställningar som man ska. Men ta med fan ska ändå blink för helvetes lamporna blinka. Men blinkar det i datorn? Ja, då? Det gör ju det. Jo. Vi sitter och väntar på tåget nu. Vi är typ här lite... Lite tidigare. Det är bara 30 minuter. Kolla fel på klockan, vad bra! Efter en lång jävla tågresa så är vi äntligen snart framme i Göteborg. Vi är framme i Göteborg, vi väntar bara på att komma hela vägen fram. Jag trodde jag var i Malmö för en sekund. Nu ska vi hitta till hotellet. Vi går igenom här och sen ut vänster. Så himla mysigt. Här borta ska vi bo. Det här är en pressgrej vi får göra för att Radisson Blue Scandinavia här har ett specifikt rum. Men de vet inte att jag vloggar, men jag kommer säga att det här är reklam för dem ändå. Så att jag är tydlig med liksom att ni vet helt enkelt. Men som sagt, de vet inte att jag gör den här videon. Jag känner bara att det är kul att ta med er ändå. Tanken nu är att vi också ska se om, alltså egentligen ska inte vi checka in förrän vi är 3. Vi ska se om vi kan lämna väskorna där så ska vi ut och göra Götlaborg så länge. Nej men sluta! En dalahäst när du är liksom i Göteborg. Nu är vi inne i Nordstan. Jag har hittat en... Gud vad det blinkar där inne. Nej. Då blev det de här västerna som jag har på mig. Hittade jag nu svart och en i fake läder. Skinn, whatever. Nu ska vi hitta någonstans och äta. Där nu försvann hon. Hej. Fel håll. Hej då. Jag skojar. Jag är redo att löpa liksom. Jag skojar. Ja, det är gud. Vi har gjort Nordstan nu. Vi ska äntligen få checka in på hotellet lite tidigare, typ en timme. Jag har ju en del att visa er. Är du nöjd? Vi har fått checka in och ni ser den där rosa balkongen. Där ska vi bo. Och jag är så jävla spänd. Jag tror att vi måste... Du har nycklarna. Vi ska liksom dit och vi... Oj, jag ser ju in i rummet lite. Oh my god. Jag bara, hur det blir rosa. Oh my god. Ja. Det här är sjukaste jag sett i mitt liv. Nej men alltså, what the fuck? What? Nej men alltså, vad är det här? Jag dör. What? Nej men snälla. Det här är en bäddsäng. Den ska de veckla in. De hade inte riktigt hunnit med igen. Så den ska vecklas in. Så har vi en soffa här. Nej men alltså, vad är det här för jäkla rum? Jag dör ju! Vad fin! Kan man köpa den? Kan du bara titta in i duschen? Vill du bada? Men gud, det blinkar så mycket. Jag är så ledsen. Min kamera pallar inte. Och vad är det här? Men gud! Vad står det? Preparation. Pour blood energy potion.
Jag vet inte om det är för sent att boka, men är ni sugna på att boka så om jag slänger en länk här nere. Vad är det där? Jag vet inte. Nej, men det är en selfie stick. Oh, vilken skön säng! Wow. Nej, men vänta, vi har fått till kjol. Alltså det känns som jag nu ska på hand. Och bara, jag kan inte ha den. Det finns props att använda. Jag vill ha den här. Det enda jag tänker på är Fab Freddy. Tänk han på Mello i den här. Hej, oh, vilket jävla hotellrum. Nu så gjorde vi så att vi bokade om den här fotogrejen vi skulle göra. Bokade vi om till imorgon istället. Det här blir en 2 dagars vlogg. Så nu ska vi bara strosa runt lite i butiker och se oss omkring, fika. Vi, oj, spårvagn. Den idylliska spårvagnen. Ja, vi har bara promenerat runt längs gatorna. Jag har faktiskt fyndat. Ja, jävlar, det har du. Det får ni se i hennes video. Jag hittade en stickad klänning nu förresten. Jag har den i en annan färg, så jag var såhär, nej, jag ska fan ha den här också. Vi har hittat ett café som heter Robert Coffee. Vi tänkte sätta oss och fika lite. Göteborg är streeting. Okej, Emily och jag delar på en glass här. Så, vad har vi tagit? Är det jordnöt? Det är jordnöten. Mm. Det här är yoghurt och vit choklad. Mm. Oj, bounty. Oh, sommar. A few moments later. Jag har legat här och bara tagit det lugnt. Sminkat mig, ni ser absolut inte hur det ser ut. Drar på mig nya kläder. Emily också den skönheten. Och nu ska vi ta en taxi. Allt är ju rosa, så det är så här, man ser alltid rosa. Man bara, gud, hur ser jag? Nej men, otroligt trevligt och lyxigt. Ja men snälla. Vad bra, vad var det? En blueberry och en apples. Blueberries. Det blev en råbiff och så fick man pommes och aioli och Emily tog en vodka. Pasta. Emily. Oj. Det är inte för inte att hon beställde in en crème brûlée. Bruttan. Åh, oh, herregud, vilken jävla åktur. Du säger att det är kullersten, så har jag inte kunnat filma någonting. Vi är tillbaka på rummet. Man kan tydligen stänga av den där. Väldigt rosa. Emil och jag har nämligen skaffat sån här pass på de här cyklarna vi åker. Så vi tänkte att vi ska bara liksom utforska. Vi köpte ett dagspass nämligen. Så vi ska bara utforska Göteborg. Nu. Jag vill liksom hålla fast er. Vi ska starta våra tires nu. Oj, vilken dålig svängrad där det var. Hallå? Det är lite kullersten här då. Oj, vad det skakar. Jag är för fan uppe i 20 km i timmen. Det är för fort ju. Fan. Det var inte smooth det där inte. Lisa, du står emot trafiken. Ja, jag är från Stockholm. Har du tryckt? Ska man trycka eller funkar det här i Göte? Nu är vi med Ullevi, Emily. Här inne. Det är här Summerburst det är. Sagt, hallå? Nej men. Vad vill du? Hej, hej! Oj, jävlar! One hand, det var inget bra. Nej. Fan, vad det ska vibrera här igen då! Oj, vad jag är tuntig! Det är jättekul! Tills vi hamnar på akuten! Oj! Är det här jag har tagit en drink? Va? Nej, inte där heller. Ja, jag tänkte att det är ju ingen här. Här har jag varit. När du vet du var med i Mello så var vi bjudna. Är du naken? Vi är äntligen tillbaka för den här helvetes åkturen. Nej men snälla kan jag ha ljus. Jag tänkte visa er. Det bästa är när det är helt tekniskt matta. Det är när man ska ta sig strumpan. Man kan bara... Bara glida ur.
Vi ska träna där. Den här dagen fortsätter imorgon. Vi ska alltså förbi det sjukaste jävla selfie-stället. Nej, det gör den inte. Nej, alltså, ny dag imorgon. Men samma dagen fortsätter imorgon. Folk tror att vi är fulla. Nej, nej. Vi är bara övertrötta. Det var länge sedan vi var det. High on life, så att säga. Hello. Oh, yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Hold on. Wait, it's calling on the other end. Hello. Fan vad tråkigt. Kan du vänta där ett tag? Ska ringa köket. Hallå. Ja, Maja på andra linjen där. Nej, vet du vad Maja sa? Jag vill få ta fram en dryck med koffein. Vet du, oj, det är inget bra. Vet du vad jag tänkte? Jag kände mig som du vet här. I'm sick. Boho, you whore. Hola, god morgon. Vaknar upp i Pink Paradise. Nu ska vi ner dit och ta frukost. Och de där stolarna är fortfarande lediga, Emily. Magiska, fantastiska rum. Vi har tagit lite bilder när jag sett dem på Instagram. Och nu ska vi plocka ihop oss helt och hållet och röra oss mot centralstationen. Lämna våra väskor. Och sen är... Gud vad jag älskar det blinkande ljuset. Det är min kamera som inte kan läsa in vissa lampor. Vi har lagt in våra väskor där. Så himla trevligt. Nu ska vi ta varsin tire till fotogrejen. Jag hittar dock inte dit, så det är jätteintressant. Men vad i helvete... Varför kom inte min igång? Emily! Fy fan vad skönt det här är! Kolla, nu stannar min. Vad fan? Hoppas vi på att de här står kvar här. Det här är så jävla coolt. Välkomna in! Åh jäklar! Nej men jag dör! Om man lyssnar så har varje bås sin egna låt. Så jag har skrivit 12 egna TikTok-låtar. Nej! Vill man ha den låten som spelas i det båset. Så QR-kodar man, eller det är på sätt och QR-kodar man är på TikTok. Då får man samma låt i appen som spelas. Nej, det är genomtänkt. Ja, verkligen. Och Style Factory är att man får styla och låna och mixa precis som man önskar. Färger och sådär. Alltså, de så matchar det. Här får man vara superkreativ. Här har vi våra stora scenarior. Då har vi stor renovering. Oj! Vi har flamingo-bord. Nej, men alltså... Då är det jag som flyttar in. Och så här är det maskerat. Åh, satan vad kul. Här har vi ju lite kollektioner. Här har man lite extra. Nej men gud vad häftigt. Det här är så kul. Nej men en kräftskiva ja. Okej, nu har vi fotat i massor av de här. Vill ni se de bilderna så kikar ni på Instagram. Vi har några färger kvar. Men jag känner typ... Vad känner du? Det är så mycket att fota att man blir så här. Ah! Nej men det här är så jävla roligt. Kolla här. Nej men snälla. Pommes, Emily! Lite mer. Jag kanske ska byta på dem då. Vi går in här nu. Nej men gud, det är en flamingopool, Emily. Hallå? Det finns en flamingopool. Vi är klara nu på Milaiki. Milaiki var otroligt jävla roligt. Och ni får skynda er dit om ni ska hinna med innan de kanske flyttar vidare i världen. Sen har vi då träffat en TikTok-kändis. Hallå TikTok! Ja, hallå TikTok! Jag bara, men gud. Samira mötte upp oss och vi ska käka. Oj jävla fastna! Käka lite lunch. Vi hittade ett ställe som heter Harmoni. Med dumplings och sushi. Alltså på riktigt, 6 dumplings. 55 kronor. Men vadå, 10 sushibitar, 69 kronor. Det är sjukt. Det är jättegalet. Ja. Nej men otroligt. Nu ska du ha fått dem. Otroligt. Nu, oj jävlar, nu tror jag att vi har hittat rätt till gelaterian som alla pratar om i Göteborg. Har vi fel så kommentera gärna inte det, för jag blir jätteledsen. Ljuskost. Där, vi har tjusmakat, men alltså på riktigt. Banan och choklad. Mm.
Citron cheesecake. Mm. Kanelen var nog min favorit. Vänta, jag måste ju smaka dina också. Nu, kanelbulle. Nu är vi på de här jävla cyklarna igen då. Vi är på väg till den här jävla restaurangen vi ska gå på. Velora hette den, tror jag. Det här är så kul. Jag måste skaffa en sån här. Vad bra. Var ska vi? Vi tar här, här någonstans ska det vara. Var fan ligger du då? Nu är vi framme. Beställde in en magisk drink. Emmy tog en pizza och ripasso. Och jag tog den här fantastiska pastan. Mm, men jag får matcha stor kanske. Emily. Mm. Det händer någonting. Det är värsta paraden som kommer här. Långt där borta, men de kommer gå här. Så att jag återkommer när de är här. Nu är de här. Kolla om de går längst fram. Jag vill inte gå med armarna, så tänker jag. Det är här det händer. Göteborg stad. Säg bara det. Avenyn. Vad fan går han och bär på? Nej men bästa vi. Här sitter vi och har det bra. För att världens bästa Sammy har hjälpt oss lite extra den här resan. Vi är lite försenade för att vi skulle ha åkt strax innan 8 och nu är klockan 9:30, så det har blivit lite förseningar. Men vi tänker så här, det är en resa för livet. Vi har lyssnat på ABBA också, deras nya musik är så jävla bra. Ja, det var det. Just det, sist vi såg för fan när vi var och käkade på restaurangen. Sen tog vi våra voice och vi körde så vilt och galet. Jag skojar, det gjorde vi inte, vi var jätteansvariga. Ja, det var faktiskt...